Det här är alltså våran planet och vi ska fortsätta att prata om djuphaven efter Helenas fina föredrag förra veckan. Och som ni ser så finns det väldigt mycket utav djuphav på vår planet. Och Helena pratade om det som lever i sedimenten i djuphavet, vilket är liksom det vanligaste habitatet på jorden. Så ska jag prata om valkadaver i det här sedimentet. Mest i djuphaven, men också på lite grundare ställen. Biologisk mångfald på valkadaver. Och någonstans så finns det en titel som säger, är detta oaser i djuphavens öknar? Och som vi såg förra veckan då, så är det verkligen inga öknar, de här djuphavsbottnarna, utan det myllrar ju utav biologisk mångfald med väldigt mycket olika arter som vi håller på att lära känna på olika sätt. Men nu alltså till valkadaver. Jag ska säga också att jag har inte gjort det här jobbet själv, och jag, Thomas Dahlgren, jobbar på något som heter NORS i Bergen i Norge, och så jobbar jag lite grann på Göteborgs universitet. Och där hittar vi också de kollegor som främst hjälpt till här. Helena, som ni hörde förra veckan, hon hjälpte till i det här projektet också. Eller dessa projekt. Och Björn Källström som är på något som heter Göteborgs marinbiologiska laboratorium. Har också verkligen hjälpt till här. Och en kille som heter Adrian Glover som är på Natural History Museum i London. Och sen Craig Smith som har tagit det här fotot som är på Hawaii. Okej, det här har jag tänkt att försöka hinna med då ikväll. Hur vi studerar extrema miljöer i djuphavet. Det här är en typ av extrem miljö. Och framförallt då experiment med valkadaver som vi har gjort i Stilla havet. Och där har vi då hittat den kosmopolitiska mattmasken. Vi har hittat den snowboardande skalmasken och den benätande snormasken. Och det här är då ganska nyupptäckt mångfald. Innan vi satte igång med detta så hade man ingen koll på de här arterna. Och sen så ska jag säga något om betydelsen för eller vad valkadaver har fått oss att förstå om biologisk mångfald i djuphaven. Och lite grann om funktionen som de här organismerna har. Vi börjar från början då. Det här är en typisk djuphavsbotten. Man ser ju inget. Nej, precis, det är kolsvart där nere. Vi tänder lamporna och då ser det ut så här. Ett väldigt fint sediment. Nu har jag en ruta, men det har inte ni, hoppas jag. Den täcker. Nej, det har ni inte. Här är det låg temperatur. 2-4 grader ungefär. Det är låg omsättning av energi. Alltså det finns väldigt lite mat som kommer dit ner. Bara ungefär någon enstaka procent av den energin som produceras uppe vid havsytan når till djuphavsbotten. Och därför, även om mångfalden är hög, det finns många arter, så är det väldigt få av varje art där nere på grund av den här låga mängden mat. Och som sagt, som ni såg exempel på förra veckan då, så är det en väldigt hög artdiversitet.
Och det som folk kanske mest brukar förknippa med djuphavet är att det är väldigt högt tryck där nere. Och bara som att visa ett litet exempel på det så har jag hittat en film på YouTube. Det här är några tekniker som håller på att såga av ett rör i djuphavet. Inte 4000 meter, men kanske mellan 1 och 2000 meter någonting. Där kom en krabba gående och krabban sugs in i undertrycket i det där röret ifrån eller det undertryck som bildades när de sågade i röret. Hörde ni ljudet också förresten? Nej, det gjorde ni inte. Det var bara i mina öron. Det var lite fånigt ljud som någon hade lagt på där. Okej. Forskningen på tillfälliga energirika miljöer i djuphaven har man hållit på med ett tag, inte speciellt länge. Men man sänkte lite trä i början på 70-talet utanför amerikanska ostkusten. Hetvattenkällor och gasläckor i djuphavet upptäckte man för första gången 1977 med Alvin. Det är inte speciellt länge sedan. Och döda valar har man studerat lite mer systematiskt sedan 1987. Innan dess så hade man trålat upp någon enstaka benknota och så och hittat någon enstaka spännande art på dem. Men riktig koll börjar man få på valkadaver från 1987 och framåt. Okej, och de här miljöerna är troligen till ytan så täcker de inte speciellt stor yta alls och de kanske inte är speciellt ovanliga eftersom det finns åtminstone väldigt många valar och alla dör. Men vi får se om ni tycker att de är viktiga. Det är väl det som det här föredraget ska handla om på något sätt. Så då tillbaka till valkadavren. Det här första som man studerade lite mer i detalj var en 21 meter lång bardval som hittades av en slump i Santa Catalina-djupet utanför Kalifornien. Och det som var lite märkligt var att man hittade att de djur som levde där levde i symbios med svanbakterier och på liknande sätt som de djur som man redan kände till då ifrån hetvattenkällorna. Och det finns 8 arter utav valar som blir större än 30 ton. Och de största blåvalarna blir upp till 160 ton. Så det finns egentligen ganska mycket eller innan vi jagade ut de här stora populationerna så var det väldigt mycket utav de här valkadavren på havsbotten. Så det är inte så konstigt att tänka sig egentligen att det här är faktiskt ett habitat. Så vad är då den ekologiska betydelsen av valkadaver och hur länge varar ett valkadaver? Och i vilka steg bryts det ner? Vi får se här. Det finns en fördel med valkadaver just jämfört med de andra extrema miljöerna som hetvattenkällor och gasläckor. De kan man nämligen inte experimentera med för de har ju ett geologiskt ursprung. Men valkadaver och sjunketrä kan vi göra experiment med och därigenom lära oss lite mer på ett enklare sätt. Så det här var en annan film som ligger på YouTube. Vad ska man inte göra när man hittar en död val på stranden? I Oregon på
60-talet någon gång så hittar man en stor val och så bestämmer sig för att okej, den här vill vi inte ha här, den spränger vi. Och det flög jättestora bitar valvävnad och som bland annat kraschade bilar och sådär. Så det ska man inte göra. Så här, det här är ett mycket bättre sätt. Man ringer en biolog och så kommer biologen och hämtar den döda valen. Det gjorde vi uppe på Tjärnö för ganska många år sedan nu. Och så satte vi en vikt på den i form av en järnvägsrälsbit och bogserade ut den och sen gjorde vi undersökningar. Men vi ska börja det här. Jag återkommer till Tjärnö, Kosterfjorden och den där vikvalen lite senare. Vi ska gå tillbaka till Stilla havet. Det här är en 35 tons gråval som man sänkte experimentellt. Också utanför Kaliforniens kust. Och besökte efter några månader och såg sådana här hårkärringar eller en stilla havsvariant av hårkärring. Man såg också pirålar, stilla havspirålen. Det här är samma val 18 månader senare. Då är alla mjuka vävnader borta med hjälp av pirålar och hajar. Och vi har benen liggande kvar på det här sättet. Men vi ser också att det lever saker på benen. Jag återkommer till det alldeles strax. Det är havsborstmaskar och väldigt täta bestånd, så de utnyttjar uppenbarligen den energin som finns just i de här energirika valbenen. Och vad man kunde se så var inte pirålarna speciellt intresserade utav de här maskarna. Kommer jag med en fråga in här också. Vad är det som gör att benen är energirika? Ja, alltså ben innehåller ju alla ben innehåller eller är en väldigt kolrik vävnad. Men just valben är lite extra fullpackade med oljor för att göra dem lätta. Så valben har extra mycket energi. Och det här var exempel på lite olika arter som vi ska återkomma till. Okej, men man kan se här ifrån den här filmen och bilden där nedan att ett valkadaver genomgår tre huvudsakliga nedbrytningsstadier. Först den här rörlig asätare-stadiet som utgörs av stora fiskar och pirål och krabbor och sånt där i viss mån. Och sen då det här stadiet när all mjuk vävnad är borta så kommer vi till ett stadie som utnyttjas av opportunister. Eller som lever av på olika sätt av de här näringsrika benen. Och sen inträder ett sånt här svavel älskarstadie. Och det här vita här är svavelbakterier. Det är egentligen gigantiska bakterier. Millimeterlånga fibrer som också är ganska tjocka för att vara bakterier. Som är fullproppat med svavel, vilket ger den här vita färgen. Ibland kallar man detta för Begiatoa, men det är en väldigt artrik grupp, så det är inte bara en art av bakterier, utan det är många bakterier som döljer sig under det namnet. Ni ser också att det har blivit som en halo runt benen
med havsborstmaskar som lever utav den energi som har sipprat ner i sedimentet. Okej, då ska vi titta närmare på den här kosmopolitiska mattmasken då. Vad kan det vara? Jo, den har ni faktiskt redan sett på den här filmsnutten. Och det var lite grann så jag halkade in på valkadaver. För jag råkade ha gjort min avhandling på just den här maskgruppen. Chrysopetalidae heter den. Och så killen som filmade det här skickade några sådana maskar till mig och undrade vad är detta? Och så fick jag komma med på nästa expedition. Efter att ha hjälpt till att beskriva masken. Vi kallar den Bidtoniella flocati och sen har den blivit omdöpt och nu heter den Bodemos flocati. Och den lever då i massförekomst så här på valben. Och sen så återvänder vi till jag var inte med på den här första expeditionen när man hittar maskarna. Men jag fick följa med på nästa. Då skulle jag samla in lite ytterligare material. Och vi utgår ifrån Monterey som ligger här uppe. Se om jag kan få en pekare där uppe, Monterey. Där har de en fin båt och en fin sån här ROV, Remotely Operated Vehicle, som man kan styra uppifrån båten i ett sånt här kontrollrum och göra massa fiffiga saker. Så det är som att sitta i en ubåt, men man slipper att få med sig luft och man kan jobba nästan hur många timmar som helst uppifrån den bekväma båten. Och det här Santa Catalina Basin är det här området. De här öarna som ligger där heter The Channel Islands. Okej. Oj, ja, det kom en film där som jag egentligen skulle visa till er. Den är lite långsam, men det är ändå bra om ni får se en snutt av den i varje fall. För den visar vilket heterogent ekosystem det här är. Det är mycket struktur. Här ligger valben kors och tvärs. Och det här var den första expeditionen som jag var med på då. Det fanns inte vi såg inte skymten av de här mattmaskarna utan allt var övertäckt av den här Bergiatoa-mattan. De gigantiska fibrösa bakterierna täckte allt. Men vi rotar ju vidare i det här förstås, för det kunde ju finnas andra intressanta saker. Och nu hoppar jag fram lite grann till en stillbild igen. Och i det här området, om man zoomar in där, då ser ni alla de här små svarta prickarna. Vad är det? Om ni kikar på den här vänstra bilden här så ser ni att prickarna rör sig och det är nästan som de lämnade spår efter sig i snön. Så vi kallar de här maskarna, det är maskar, kallar de för snowboardmaskar. Och här fortsätter filmen att visa hur det kan gå till att ta prover ifrån en sån här miljö. Det är nämligen inte det lättaste i världen. Man kan ju inte skicka ner en huggare eller någon skrapa på nästan 2000 meters djup, utan man måste verkligen vara där med ett fint redskap som den här dammsugarliknande saken som vi monterade på ROV:n. Och på det här finurliga sättet kunde vi fånga maskar i väldigt fint skick och få med oss upp. Den vill inte riktigt. Så... Han
ROV-piloten fick skaka ur den. Men den kom med till slut ändå. Okej, när vi fått upp den där rackaren i vårt labb så såg den ut så här. Och det visade sig vara en havsborstmask som var där hanar och honor skiljer sig åt morfologiskt. Den tillhörde en art som var beskriven sedan tidigare. Den hade hittats 1989 i lera vid djupa hetvattenkällor, också utanför Kalifornien, och hade namnet Batycryla guyamasensis. Och här är lite närbilder på den här arten som vi återbeskrev i lite högre detalj än vad den tidigare var beskriven. Men den visade sig vara en effektiv betare av bakteriematta och som kunde hoppa mellan valkadaver och hetvattenkällor eller vara på båda typerna av habitat. Och antagligen visade på en hög förmåga att sprida sig och föröka sig i de här miljöerna. Den hade då könsdimorfism och de här strukturerna på handen indikerar att den har intern fertilisering. Och nu backar jag. De här sakerna är nästan som spjut på framänden av masken. Och det skulle kunna indikera att den har någon form av förökningsbeteende där de fightas. Men det vet vi faktiskt ingenting om. Okej. Då har vi snackat om mattmasken och skalmasken. Då ska vi hoppa till snormasken. Vad kan det vara för något? Och då förflyttar vi oss faktiskt till Sverige. Och Tjärnö uppe utanför Strömstad som är Göteborgs universitets laboratorium där uppe. Och några experiment som vi gjorde efter att jag hade kommit hem från de här expeditionerna utanför Kalifornien. Jag tänkte nämligen att vi har ju jättestora bestånd av vikval och grindval i norra Atlanten. Det är väl de lite större valarterna som det finns flest av eftersom de aldrig jagades industriellt på samma sätt som de riktigt stora valarna. Och det här kärnlaboratoriet ligger alldeles bredvid stora grundområden där de här två valarterna är vanliga. Så kunde det då tänkas finnas lite grundare sådana här valkadavermiljöer. Så i augusti 2003 så inledde vi de här. Det här är min kollega Adrian som har hittat en valkota på snorkeldjup. Men vi hittade strax efter så ringde man och sa att det ligger en död vikval en bit söder om Tjärnö, så vi åkte dit och boxerade upp den till Tjärnö. Nej, det är ingen film där. Och sänkte den i oktober 2003. Och sen var vi ute och undersökte den. Och det här är vid första besöket som bara är någon vecka. Ni ser att det står oktober där. Den 20 oktober. Eller om det står den 30 kanske. Det är lite suddigt. Så är även mitt minne. Men det var bara någon vecka efter. Och då hade det redan ätits en hel del av den här valen. Och bland annat jättestora tuggor. Som vi inte kan tolka till något annat än den atlantiska hårkärringen. Vi vet ju att det finns hårkärring i Kattegat och Skagerrak. Och sen ytterligare någon månad senare, det här är april, så var alla mjuka vävnader
borta, uppätna av pirol. Och här ser ni pirol i den här högra bilden. Och hårskäring. Och sen då i augusti 2004, så 9 månader efter vi hade varit där ute och sänkt den, så var vi ute igen, plockade upp lite benbitar. Och vi såg väl de här lerklumparna, eller leriga slemklumpar, men vi tänkte inte så mycket på det innan vi kom till labbet, och då visade sig vara den här arten. Om ni kollar på videon här nere så ser man hur de beter sig i verkliga livet. Men det här var alltså en sån här benätarmask. Släktet och ett par arter hade beskrivits i den vetenskapliga litteraturen någon månad tidigare. Så, och vi var medvetna om att de fanns i Stilla havet. Vi hade inte hittat dem på våra experiment i Stilla havet, men några kollegor hade hittat på ett valkadaver lite längre norrut. Så de liknade väldigt mycket de här Stilla havs-osedaxarna. Osedax betyder benätare. Våran mask kallar vi mucofloris, för vi tycker också att det ser ut som en slemblomma, det här djuret, med de här palperna som pistiller nästan. Rötterna, om man kan kalla dem så, de här utväxterna här nere, sitter nedsjunkna i grunda skålformade urgröpningar i benens yta, som den här masken gör. Det är en polychete här också. Och kroppen och tentaklerna är skyddade av ett tunt slemrör. Som här är ytan på benet. Och detta är det som sticker upp. Och ja, det här var ju media väldigt intresserade av, så vi fick tv att komma och filma oss. Så här ser djuret ut i svepelektronmikroskop. Den har 4 gälar med sådana här ytförstorande utskott för syreupptag och gasutbyte. Den har en äggledare så här. Äggen kommer ut här uppe. Och ett väldigt blodrikt rotsystem som inte är med på den här bilden, som där äggen tillverkas i lodlika utskott. Sen har man hittat släktingar till den här benätande snorblomman runt hela jorden. Och oj. Så, och vi har varit inblandade i flera av de här upptäckterna. Men så de finns egentligen, de är kända från alla hav nu utom det allra högsta Antarktis. Det finns en art beskriven öster om Grönland. Men i centrala Arktis, menar jag, i centrala Arktis, därifrån känner vi ingen. Så det ska bli spännande att få, om vi får något tillfälle att komma dit och sänka valben där uppe. Men i Antarktis vet vi att det finns flera arter. Okej. De där snorblommorna är egentligen honor. Hanarna till alla osedax är pyttesmå och lever som symbionter eller parasiter möjligtvis på honorna. De här sakerna, om ni ser markören, är hanar. Det här är relativt stora hanar på den här arten. Rubiplumus heter den här arten.
Och det är inte alla arter utav oserax som har så stora hanar. De här hannarna sitter där och befruktar äggen som passerar på sin väg upp genom röret och släpps sen ut rakt ut i vattnet. Där de utvecklas till små larver som kan leva väldigt länge. Och vi kommer väl lite till det nu faktiskt. Så hur sprider sig de här larverna mellan valkadaver? Det här är några kotor utav en stor val som en kräfttrålare fick 3 februari, står det där. Det måste varit ungefär 2010, så ganska länge sedan nu. Och vi undrar ju förstås direkt, vad var det här för val? De här var stora som curlingklot. Fanns det oserax på dem kanske? Och kan det här säga oss något om populationen utav oserax på naturliga valkadaver utanför vår kust? Och hur sprider de sig mellan de här ställena? Så det här är Helena som ni såg förra veckan. Och där ser ni också hur stora de här curlingkloten eller valkotorna var. Hon sekvenserade benextrakt och hon sekvenserade skrap av slem som vi hittar i sådana här urgröpningar i de här färska valkotorna. Ja, det här blev ju mer och mer bekanta med eftersom den här coronapandemin, där sekvenserar man och pratar om sekvenser stup i kvarten tycker jag. Så här ser det ut i varje fall när sekvenserna kommer ifrån maskinen. Så vi sekvenserade en bit av mitokondrie-DNA från benextraktet och jämförde med databaser och fick den bästa träffen på Physeter katodon som är kaskelotval. Och här ute hade fiskaren varit nära Persgrund. Det ligger alltså en 27 kilometer ifrån vårt experiment här uppe i Kosterfjorden. Och ja, vi vet inte hur gammal det här valkarvet var. Vi gissar på mellan 5 och 15 år. Och vi vet heller inte riktigt hur djupt det låg eftersom den här räktrålaren, de trålar ganska länge och är över flera olika djup. Men skepparen trodde att det var ungefär mellan 60 och 100 meter. Vi sekvenserade även de här alltså oserax-maskarna. Det här var vår databas på oserax maskgenetisk variation. Och så stoppar vi in de här 4 lyckade sekvenserna ifrån kaskelotvalspopulationen. Och det finns så att de hamnar mitt i det här nätverket, så då kan vi säga att de tillhör precis samma population. Så de sprider sig mellan Persgrund och Kosterhavet utan några problem överhuvudtaget. Så det här var tredje svenska rapporten av kaskelotval någonsin. 2006 var det. Jag var fel med 4 år. Så 1718 första kaskelotvalen, andra var 1988 och detta var tredje fyndet av kaskelotval i Sverige. Så vi visar också att oserdaxmaskarnas höga genetiska diversitet tyder på att det finns en stor population av oseraxmaskar där ute. Oserax på kaskelotvalen är del av samma population. Det här är väl den första populationsgenetiska studien på oserax. Det har man faktiskt inte gjort tidigare och inte heller senare vad jag vet.
Och det här är alltså viktiga data från ett fullständigt slumpmässigt fynd. Den här trålskepparen som var lite observant och ringde någon som kunde meddela oss. Okej. De här djuren, vad har de för funktion i havet? Ja, de hjälper ju till att bryta ner energirika miljöer och det finns ju faktiskt i naturen. Här är ett annat exempel. Här är en mask som hittades på oljeblandad borrlera ute i Nordsjön. Den heter Rarisirrus beryllii och beryllii från det här plattformsområdet Beryl i engelska delen av Nordsjön. Och den lever där i oljebemängd sediment, men vi har också hittat den i våra valben. Och det är då dess naturliga miljö. Den bryter ner energirikt material i valben, men kan göra en ekosystemfunktion genom att bryta ner, hjälpa till att bryta ner oljespill. Och andra exempel på det är faktiskt den här mattmasken. Den har man, det kanske är Norges vanligaste djur, för den lever med fördel under fiskodlingar och är veritabla fiskodlingsstädare. Den lever i otroligt täta bestånd och därför då kanske Norges vanligaste djur. Det är inte exakt samma art som den som vi beskrev från Stilla havet, Bodemus floccati. Den här norska Bodemusarten kallar vi Ardabilia. Både floccati och Ardabilia är namn som bygger på persiska matt. Varianter. Men det finns flera arter och det här är en som tillhör en grupp som heter Ophiotrocca. Här ser man hur den här Ophiotrocca-masken käkar den här Begeatoa-mattan. Och det är också en art som är väldigt vanlig på valkadaver och under fiskodlingsanläggningar. Okej, det var faktiskt den sista bilden, så nu tror jag att det finns ganska gott om tid till frågor. Ja, tack så mycket Thomas. Det här är ju jättespännande och vi har ju ett litet extra fokus nu på marina livsmiljöer och marina djur eftersom att vi snart öppnar våran valsal som har renoverats nu i ett års tid. 1 april öppnar vi den. Och där tar vi upp bland annat det här med valkadaver och vad som lever av valkadaver. Och man kan ju tänka sig hur otroligt mycket det måste ha funnits innan den industriella valjakten satte igång och pågick. Alltså för det decimerade ju valpopulationerna, jag vågar knappt säga, men alltså enorma. Speciellt de stora blåvalarna var ju nere på 1 promille tror jag av populationen som var tidigare. Har vi några frågor kring det här? Det är ju fantastiskt roliga, alltså snorblommor och allt vad det är för roliga namn. Jag kan tänka mig både barnböcker och sci-fi-filmer och allt möjligt av det här. Det har faktiskt blivit barnbok utav Snorblomman. Den har fått vara med där. Jaha, vad kul, den Se måste jag här, leta det reda på. är en person som räcker upp handen. Jag tänker att sätt bara på ljudet och hoppa in. För Det var det är jag så. som var så artig. Det var jättespännande, Thomas. Jag undrar lite över de här chansen att hitta en död val måste ju ändå vara, okej, det finns några stycken, men det måste ju vara enorma vidder som saknar döda valar och de kan ibland klara sig på liksom andra miljöer då, som under musselodlingar och sådär. Men kan det också vara så att de går på andra kadaver? Det måste ju finnas väldigt mycket mer fisk till exempel som ligger där. Ja, jättebra fråga, Erik. Jag ska försöka att fatta mig kort, men för det första, med tanke på att de kan
utgör ett habitat ganska länge de här. Åtminstone de här stora valarna som har rejäla benbitar och rejäla skelett. De kan ligga i flera decennier och utgöra ett habitat. Och därigenom då, så behövs det, ja, det är klart, därigenom så blir det alltså ganska många sådana här habitat med tanke på att det är en hel del valar som dör varje år. Och särskilt då innan vi hade fiskat ner dem till bara bråkdelar utav deras naturliga bestånd. Men någon gjorde någon uträkning att med dagens beståndsstorlekar på de stora valarna så skulle det vara ungefär 5 kilometer mellan varje valkadaver. Så det blir ändå rätt så mycket. Och sen kan man ju tänka sig att de koncentrerar sig på vissa ställen lite mer. Så utefter de här migrationskorridorerna så finns det fler. Men sen finns de på andra ben. Ja, vi har i experiment sett att de kan gå på kycklingben och sälben och koben och sånt. Men små ben käkas upp rätt fort, transporteras bort, förskingras och har lite svårt att utgöra en lite stadigare miljö för ett sånt här kryp att växa upp i. Så det är de här lite större valarna som är de viktigaste habitaten, tror vi. Sen hade Henny en fråga här. Skriver, tack för spännande inblick i djuphavet. Jag är nyfiken på att höra mer om snormasken. Hur bryter den ner benet, kemiskt eller mekaniskt med käkar? Ja, jättebra fråga. Och det undrar vi också. De har inga käkar kan jag säga. Hela masken är ju väldigt speciell. Och den har ingen mag- och tarmkanal överhuvudtaget, utan om man gör jämförelsen med oss då, vi har ju en käke och mag- och tarmkanal och tarmen är full med bakterier och så fångar vi mat och stoppar in i vår mun och tuggar den och sväljer ner den till bakterierna som sitter i magen och hjälper oss att bryta ner. De här gör lite tvärtom. De har sin mage på utsidan och så stoppar de in magen i maten. Och sen har de sina symbiotiska bakterier som hjälper till att bryta ner maten. Så okej. Okay. Sen har man då forskat på hur de gör nedbrytningen av det här hårda benmaterialet så att de kan bilda sig ett litet hålrum. Där de är skyddade och där de har tillgång till maten. Och det är faktiskt ruskigt spännande för det gör de med hjälp av bakterierna. Och just de här beståndsdelarna som bakterierna använder till att bryta ner benmaterial är industrin jätteintresserad av. För idag så blir det egentligen jordförbättringsmedel utav benmaterial när man egentligen kunde använda det till att göra höggradigt protein och till exempel fiskodlingsfoder. Så jag har varit med i ett forskningsprojekt i Norge där vi har tagit reda på med hjälp av bioteknik vilka enzymer som de här bakterierna gör. Nu försöker industrin använda sig av de enzymerna för att göra bättre och mer högvärdiga produkter av benmaterial. Då skriver Henning, men är då matsmältningsbakterierna med ägget? Nej, äggen sitter i små påsar bredvid. Det är inte superstrukturerat, men det är ändå väl åtskilt i olika strukturer. Okay.
Var det, Henning, var det svar nog på din fråga? Vi ser vad han skriver här. Jag kan bläddra tillbaka här kanske till snormaskens morfologi lite grann. Sen har vi en till fråga som bara kom in till mig här som inte Vanda har sett, så jag ska ta den sen också. Mm. Ja, här ser man lite grann att det är inte superbra ordning på de här vävnaderna, men produktionen av ägg är ju det som kräver väldigt mycket energi, och det sitter i nära anslutning till de här symbiontiska bakterierna som är i sina separata säckar. Och allt det här sitter då nedsänkt i maten, i själva benvävnaden. Nu blir jag osäker på om du kanske svarade på det, men jag läser i alla fall upp vad Henning skrev. Han skriver, jag menar hur den lilla masken börjar sitt ätande på nytt ställe. Har den med sig bakterierna? Ja, det är en super... Det här har man också varit väldigt intresserad av. Och den frågan kan jag inte riktigt svara på än. Jag vet inte om någon har svar på den än. Jag tror att vi har kommit till den slutledningen att de fångar upp de här bakterierna på miljön som de kommer till. Det är den hetaste modellen just nu för hur det går till. Så det här är bakterier som finns i miljön. Så bakterierna behöver inte masken? Ja, nej. det är en oerhört komplex bakteriemiljö på valkadaver. Och det finns kanske väldigt, väldigt få utspridda, glesa bestånd av de här bakterierna. Där de kanske möjligtvis gör andra saker. Men när de hamnar på ett valkadaver och börjar växa till, växa så det knakar, då finns det en del som är specialiserade på att börja leva i symbios med till exempel Oserax. Men det finns några andra organismer också. Men tack, det är skitspännande med mikrobiologi, och symbiotisk mikrobiologi är också väldigt spännande. Vi vet ju att vi får lite grann av våra mödrars bakterier i samband med vår födsel, till exempel. Men vi vet också att det är en diversitet som alla kommer ju inte ifrån morsan, utan den måste fyllas på av en divers diet. Och käkar vi bara nudlar, då mår vi inte bra, för då får vi en utarmad bakterieflora. Mm. Vi hade en till fråga som kom här tidigare också. Varför är det så mycket svavel där nere vid valbenen? Ja, svavel är ett väldigt vanligt grundämne. Det är ett vanligt grundämne helt enkelt. Det finns överallt, och det finns mycket i benvävnad. Det finns i jordskorpan. Ja. Jag är dålig på det. Jag är inte kemist, men det finns gott om svavel. Vad som inte finns gott om, det är svavel i den här vita formen. Formen som gör de här stora bakterierna vita. Men är det också alltså någon form av partikulär? Alltså det att det blir en kombination av av bakterierna och svavlet kanske. Svavelhaltiga aminosyror skrivs det här i chatten. Mm, precis. Så svavel är väldigt vanligt i organiskt material. Okej, det har jag aldrig tänkt på. Nej.
Så vi har 6 minuter kvar om det finns fler frågor, antingen till Thomas eller angående vår valsal. Det är ju så himla mycket, överlag alltså det som vi har pratat mycket om på senaste tiden också med de här olika föredragen vi har, är ju att det är så otroligt mycket som vi inte vet om djuphaven. Också väldigt mycket som vi har fått oerhört mycket information bara de senaste kanske 20-30 åren. Och det är ju väldigt, väldigt roligt nu, för att vår gamla valsal är ju ganska gammal. Så det finns ju mycket ny forskning som vi kan presentera nu. Och med ny menar jag från 1980-talet och framåt. Men jag kan ju säga då också att vi har använt Naturhistoriska museet i Göteborgs samlingar för i det här valkadaverprojektet. På vinden, er gamla vind är fullproppad med stora, stora valben som vi har gått igenom med ficklampa och pannlampa och förstoringsglas för att leta efter spåret av sådana här osedagsrör. Vi har också borrat i era kaskelottänder som ni har en jättefin samling av för att studera kaskelotternas DNA. Så museer är superspännande och väldigt bra källor för oss forskare för att titta bakåt i tiden. Ja, men precis, och det har ju märkts nu också under covid-tider här att det har ju också forskats då på fladdermöss till exempel och olika typer av coronavirus. Så att, och det tror jag att ni som är här vet säkert det, men för andra som kanske går på museum någon gång i livet så kanske man inte vet att museisamlingar är ett oerhört bra material att jobba med forskning idag som handlar om sjukdomar, miljö, klimatförändringar, allt möjligt här, och även då kunna gå tillbaka och titta vad som har funnits tidigare och hur det har förändrats. Nu ska vi se, vi har en till fråga från Henning här. Superpeppar på nya valsalen. Ja, det är jag med. Jag vet knappt hur det ser ut själv. Och sen en fråga till Thomas då. När du varit i USA och djuphavsdykt. Vänta. Jag har det med Noah och Nautilus. Kolla på dem live på YouTube ibland. Nej, jag har inte varit ute med dem. Utan det här i Monterey och på några andra ställen. Det har varit med universitet eller forskningsinstitut. Men jag har inte varit ute med Nautilus. De har i och för sig en väldigt liknande undervattensrobot. Och det är jättebra att tipsa om det. Att de lägger ut sina expeditioner så man kan följa dem live via webben. Där man kan se precis det som forskarna på fartyget ser. Det är skitspännande. Man hör också deras kommunikation när de sitter och pratar om vad de upptäcker just då. Så man känner verkligen att man är med där det händer. Nautilus Live, ett väldigt bra tips. Ja, det var ett bra tips. Det ska vi kolla på. Och nu ska vi se, Jimmy och Linda säger all kärlek till nya valsalen. Och tack för intressant föredrag. Snormasken, toppen och listan på namn. Ja, alltså jag älskar ju alla när man hittar nya saker och får sätta namn på dem. Sen får vi se. Det är väl kanske inte det vetenskapligt vedertagna namnet. Men jo, det är det faktiskt. Osedax mucofloris heter det ju. Ja. Ja. Men snart worm. Även det. Ja. Slow TV när det är som bäst, Nautilus Live där också, säger Henning. Ja. Nu vet inte jag om det kanske är rätt länk, men jag hittade länk där med Nautilus Live, så får vi se om det var rätt. Jag lägger den i chatten där. Hoppas jag att det är rätt. Ja, Jimmy och Linda säger där att en idé, sänka en val under bryggan på Tjärnö och sätta upp livestream. Pitcha idén till SVT. Ja, det är slow TV. Vi gjorde något liknande utanför Kristineberg faktiskt. Och det finns... Där finns en live-videokamera som är uppe ganska ofta. Inte alltid, för man måste putsa den och serva den ibland. Men om ni googlar runt på Göteborgs universitet,
Kristinebergs marina laboratorium så kan ni hitta ett undervattensobservatorium. Och ett tag hade vi faktiskt en tumlare framför kameran. Det var länge sedan nu, men det hade vi. Häftigt. Det är ju inte, alltså, men jag, varenda gång jag är ute vid havet så tänker jag den här gången vill jag se en tumlare. Kom igen, kom igen. Men jag har inte sett någon. Ja, en död tumlare alltså. Förlåt. Ja, okej. Okay. Damn it. Ja, förlåt. Vi spelar in det här. Och döda tumlare får jag se på jobbet också. Otroligt. Jag vill se en levande tumlare. Det är mycket roligare att titta på levande djur, ja. Thomas. Men det kom sen på benen här, kolla. Ja, det är sant. De är faktiskt väldigt gulliga. Det är de. Snorblommorna. Mm. Nu är klockan 19.00. Vi kan hänga kvar några minuter till om det är någon som verkligen, verkligen vill ställa en till fråga. Annars så tackar jag så hemskt mycket Thomas för att du ville hålla föredrag hos oss ikväll. Och jag hoppas att vi ses i nya valsalen sen. På grund av situationen som ni alla vet så är vi inte säkra på om vi kan släppa in besökare till valsalen när vi öppnar. Så vi kommer köra en digital invigning 1 april. Och det är inget skämt. Så det kör vi. Så att håll utkik på Facebook och vår hemsida så kommer ni se länkar och allting. Och då kommer vi ju också ha visning och vi kommer ha ett föredrag om hur vi har jobbat med valsalen och vilka aspekter som har varit viktiga att få med nu när det också finns mycket ny forskning sedan förra gången. Och det kommer handla mer om valsalen och marina miljöer framöver också på museet. Har ni tips på föreläsare eller annat som ni vill se så hör av er till mig. Så ska jag se vad jag kan göra åt saken. Tack så hemskt mycket allihopa. Tack så mycket.